Egentligen kunde det varit annorlunda. Jag kunde varit någon annanstans och blundat. För så mycket i den här världen får mig att vilja falla ner och slumra. Så ta av dig din gloria. Mamma säger min musik borde bli mycket mindre depressiv, mera positiv lyrik. Men mina känslor fuckar ut, förlåt mamma. Men detta är den enda vägen de kan hitta ut. Jag har kommit till en punkt där jag avskyr allt. Varför måste hela världen vara så kall? Eftersom att ingen håller sant så känner jag inte för att hitta den där jävla kärleken alls. Fast det vill jag ju visst, men jag känner mig så helvetes ful. Shit. Och som idag så kommer jag känna mig tjock imorgon. Jag glömde träna mig själv när jag tränar mina Pokémon. Och jag har egentligen bra vänner, men det har blivit som att vi bor i två olika länder. För jag hör inte om er skit. Det enda jag någonsin skriver, skriver jag bara på beats. Och även jag kan vara rätt så kall. Om du inte tror mig så checka mitt efternamn. Checka mitt efternamn. Om du inte tror mig så checka mitt efternamn. Just idag är ingen som det ska. För jag stannade på fel sida och sängen idag. På fel sida, sida. Jag skulle vilja ligga kvar och somna om och bara ta dagen som det kom. Det känns som att jag är ensam i ett krig. Inte sen nyligen utan sen en lång tid. För jag tror inte på mig själv. Och sömlösa nätter, för varför ska jag vara musiker när andra kan göra det bättre? Jag har ingen jävla aning. Jag har sett detta som en varning. Har alltid tyckt musik är jävligt kul. Fast det handlar allting om att vara snygg och jag är ful. Och tur i kärlek har jag aldrig haft. På en jävligt lång tid har jag inte haft något halv. Och alla tjejer som har gillat fille har alltid till slut hittat någon annan kille. Men jag förstår, för jag sitter bara i mitt rum med mina fyra väggar består. Hur ska jag klara mig som vuxen? Jag vill inte känna som idag, för just idag är ingen som det ska. För jag skapade på fel sida och sängen idag. På fel sida, sida. Jag skulle vilja ligga kvar och somna om och bara ta dagen som det kom. Vad jag måste göra för att sluta förstöra mitt liv. Men det är svårt att ta tag i mig själv och att ta mitt första kliv. Jag har ingen aning om hur jag ska göra. Ingenting känns okej. Inget som det ska. För jag vaknade på fel sida om sängen idag. På fel sida, sida. Jag skulle